Tjenare, tjenare guys. Okej, jag ska göra en hinderbana. Och nu börjar vi. Let's go to the beach. Så här går man in. Och detta är en stor hinderbana. Lol, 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 lol. Och jag säger servern sen. Fuck! Okej. Dango, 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 dango. Okej, jag slutar sjunga nu. Ja. Jag är snart vid knapp. Emily. Ja. Oh. Det är nog dags att presentera dig. Ja. Oh. Tackar man tackar. Jo, hej. Jag heter Kurtan 03 och är efterbliven. Ja, hon är alltid efterbliven. Och jag är rätt udda, om man får säga det. Min son. Jag har en hund som är 7 månader. Snart 8. Och jag är en apelsin, enligt mina kompisar. Kurtan, var är du någonstans? Jag är i döden. Nej, men jag dog nyss. Men seriöst, nu måste jag vända. Jag kommer. Ja, ja. Som sagt, vi ska köra en hinderbana. Som ja, Nathalie nog redan visat er. Okej, nu gör vi knappt. Nogig och udda, så det tar lång tid för mig att komma till. Okej, nu väntar jag vid knapparna. Vi ser att det är små hinderbana. Åh, oh, jag är så fin. Hur länge får ni se dansen? Och undrar, är jag inte 8-åring, jag är 10 år. Det är ingenting. Och Emily är 7 år. Nej, det är inte. Jag är 18. Oh shit, jag går döva. Okej, Emily, över där. Trot, I are 18 year. Eller, vad sa jag? Är du där? Snart. Vänta, jag ska bara göra en sak. Maja, Maja, koko, Maja. Okej, det där var taskigt. Så, kära folk, jag är tillbaka. Personligt, den som heter Maja. Och nu dog en. Är du där nu, Kutan? Jag är väldigt jobbigt. Åh, där! Vad bra! Vad bra! En tjej här som stör mig lite just nu. Ta det inte personligt, men det är sant. Gör evil. Jag har ett endaste vapen och det är en använd pil från Hunger Games. Ah! Vad trevligt. Vad är det någonstans? Det känns som att jag försöker brinna upp. Du kommer väl inte dö? Är någon som har läst Hunger Games? Va? Jag läser den nu. Den är jättebra. Vad trevligt. Men vi måste ju göra servern. Oj gud, jag måste nysa. Hallå, var är det vi? Var är du någonstans nu då? Nära dig. Vad trevligt. Men du får inte faila. Nej, jag ska liksom ta det lugnt. Men då får du hålla upp det den, för annars kommer jag dö. Sen släpper jag. Ja. Nej, du får inte släppa. För då har allt mitt arbete varit i onödan. Vem vill ha en pil? Åh, gud. Där kommer Kurtan som ni ser. Ah! Hon har så fin skin, fast mycket snyggare. Jag bara skojar. Okej, är du redo Kurtan? Ja, men det är det. Okej, vi fuskar faktiskt lite. Men det är bara för att jag är så dålig på det här. Missa inte knappt. Jaha, du håller. Nej! Jag har drillat det! Du är fina Kurtan igen. Oh! Så nu måste vi vänta tyvärr, god folk. Vi kan hoppa över det här sen då. Eller alltså, vi kan pausa nu. Ja, nu behöver vi bara en liten paus här. Hejsan. Hejsan. Ja. Sorry, berättelse att berätta. Jag vi och tydligen. Kutan dog tydligen. Så nu ska vi jobba. Tydligen, sällt. Let's go to the beach, bitch. Jag och Issa, Nathalie är officiellt döda nu. Woop. La.
Nu kan ni se alla mina. Ah! Hur kunde jag gå? Det är så där om jag, alltså. Det var Nathalie som pustade. Kuttan var lite failat, men jag kan väl vänta på dig. Så där ibland för mig. Så snäll som Nathalie är. Väntar alltid på mig. Ja, det är alltid. Stapparna. Nu får du vara lite fin. Okej, jag börjar slänga dig. Ah! Nu tydligen failade kuttan igen. Det, så jag kan fortsätta det, bara. Ja, jag lovar. Det blir så där bara. Det. Jag fortsätter bara. Ja. Nu, jag var... Åh, jag firar också lite. Men jag gör alltid så bra. Men jag och Nathalie, vi gjorde bra förut. Vi klarade nästan hela banan. Förutom jag då, som bara fastnade vid knapparna hela tiden. Men, alltså... Och du bara för att... Ah! Nu filade jag igen med kuttan. Jag dog. Så sorgligt, va? Där är kuttan! Den kända som alltid dör. Ah! Jag filade! Jag kände på det kär! Det här är nog det mest ointressanta. Och jag vill pausa så medans... vi dör! Jag och kuttan... Vi orkar tydligen inte mer göra mer. Det tog en timme. Vi ses nästa vecka! Dun dun!